Något helt annat, nämligen skriv feel good. Caroline Sävström och Jenny Fagerlund. Det är två av våra mest flitiga feel good författare. Här vill de dela med sig av alla tips om för dem som går och funderar på, kunde man inte knåpa ihop en feel good bok själv? Och jag tror att de här tipsen som de förmedlar också går att använda på vanlig skönlitteratur om man går och funderar på att börja skriva. Så det kan ju vara lite roligt att läsa den boken. Och feel good, du har läst en, Lina. Ja, eller i alla fall så har jag påbörjat den här boken. Den gavs ut nu, precis i dagarna. Och jag tänkte att då kan jag ju ta och sträckläsa den. Eller rättare sagt stressläsa den då tills vårens böcker. Men den är en jättehärlig feel good. Och det utspelar sig på någon grekisk ö och det är vänskap och intriger och kärlek. Och är det så att man tycker om Grekland så är ju den här boken en pärla. Så jag bestämde mig för att inte stressläsa. Och den här författaren, Angela Rizzo, hon är då debutant. Detta är hennes första bok och hon själv jobbar som lärare i Stockholm någonstans, tror jag. Så att den här kan jag ju varmt rekommendera. Tack. Och en av vårens stora litterära händelser, Kerstin, har du läst? Ja, jag har läst Mina händer av Malin. Hörs inte, tror jag. Av Malin Persson Diolito. Den är inte bra. Nej, det var inte ens. Nej. Det var inte så konstigt. Vi hör det snart. Nu tror jag vi hör det. Ja, då verkar det som jag hörs, men det låter lite konstigt. Ja, och då har jag läst I dina händer av Malin Persson Giolito. Och hon är ju författare och jurist och slog igenom stort 2016 med Störst av allt. Och det var ju en väldigt allvarlig bok som handlar om en skolskjutning. Och det här är också en väldigt allvarlig och viktig bok. I början av boken så sker det en dödsskjutning. Både förövare och offer är 14-åriga pojkar. De har varit kompisar. Och de kommer från olika miljöer, de här killarna. De heter Billy och Dogge. Och de träffades sedan när de var små. Och mot alla odds blir de kompisar, för Billy kommer från Våringe, den här miljonprogramsförorten. Och den andra pojken, Douglas Dogge, han kommer från Rönnviken som är ett välsituerat villaområde. Han är ensam barn. Det börjar tidigt med skolk och snatteri och de blir snabbt värvade. Vid väldigt unga ålder av de här gängen som först ger dem lite uppdrag och belönar dem med lite småpengar. Och sen drar det iväg något fruktansvärt till de här hemska händelserna. Och i Babel så berättar Malin Persson Giolito om sitt jobb med den här boken. Att hon vill låta många komma till tals. Det blir nästan som en kollektivroman. Det är dels pojkarna förstås, deras ensamstående mödrar som känner sig maktlösa. Det är polisen som har vikt sitt liv åt arbetet i förorten. Men ingenting hjälper och Malin Persson Giolito tycker att rättssamhället fallerar också. Man hittar inte de här skurkarna som gör det här mot barnen. Och kanske behövs det mer än strängare straff och fler poliser. Mer än det. Kanske att vi alla tar ansvar för de här förskräckliga händelserna. En mycket stark bok. Debutanter är ju alltid spännande. Vilka kommer att vara kvar? Och en av våra största kanske om några år. Och vilka kommer att försvinna? Och du har läst en. Ja.
Och den här har jag läst. Det är då Assembly, eller Samling som den heter på svenska, av Natasha Brown. Och jag tyckte den här lät väldigt spännande då jag såg att den var en av de här vårens böcker från förlagen. Och en svart kvinna som gör karriär i London. Och man förstår ju lite vad den här boken kommer att handla om. Och sen tvärt var jag ganska så besviken när jag då fick den. För den är en bok, en miniroman på enbart 100 sidor. Små sidor till och med. Men besvikelsen gick ju snabbt över för att den är otroligt, rättare sagt, en fantastisk läsning. Hon berättar om, jaget har inget namn i den här berättelsen, men hon berättar om hur det är att vara svart kvinna och ha växt upp i England och nu ha ett sådant toppjobb i London som hon har. Ja, hon har ju konkurrerat ut många. Och vad hon själv känner, att hon inte kanske ens... eller den skuld hon känner, rättare sagt, för att hon är där hon är. Och ja, det här många som tycker är missunnsamma och sådär. Den här berättelsen är skriven på ett mycket poetiskt vis. Man läser så som, ja, hennes tankar går, helt enkelt. Och det är allt från reflektioner om det stora och det lilla och minnen och så att jag läste den här lika mycket för att veta vad som skulle hända som att läsa själva språket i den. För hon har nog skrivit väldigt länge. Den är jättefin. Sen har jag läst en bok som kort och gott heter Teatern. Av Jenny Andreasson. Och den teater som den hänsyftar på är Dramaten. Och Jenny Andreasson, för några år sedan var hon uppburen regissör. Bland annat hade hon gjort i Spetsprojektet många pjäser. Och hon var på Dramaten och hon fick erbjudandet att spela, att regissera Hamlet på stora scen. Och det låter ju jättenaturligtvis ett enormt fint erbjudande. Men det, Hamlet har ju så många andra gjort. Man måste ju liksom hitta på något eget. Och då ville hon lägga en feministisk... syn över den. Och hon bland annat flyttade hon vissa av Hamlets repliker till Ofelia. Och då kan ni ju tänka er vilket kakalorum det blev. Det var inte lätt. Och till slut så föll alltihopa och hon blev mer eller mindre övertalad att säga att hon är sjuk. Det är därför pjäsen lagts ner. Men nu efter några år, det här hände för ett par år sedan, så vill hon skildra i skönlitterär form vad hände egentligen. Hon var inte sjuk. Och det är en nyckelroman. Det är ibland väldigt lätt att förstå vilken person hon anspelar på. Före detta Dramatenchefen, en egocentrisk kvinna, mycket varmhjärtad och även konstprofessor. Det tog jag direkt, Marie-Louise Ekman. Men däremot ljudteknikern som hon hade ett hemligt kärleksförhållande med och var gift med, stjärnskådespelerskan från den andra stora teatern. Det har jag inte lyckats räkna ut vilka det var. Men ja, roligt naturligtvis att se hennes perspektiv på ett. Sen har vi Konungens sändebud, Tua Berlin. Och det är den första av tre, en trilogi planeras. Och den är en historisk roman som utspelar sig under Gustav Vasas dagar. Trond befinner sig i fogden Ulfs borg. Därför Gustav Vasa är misstänksam mot honom. Han kanske är inblandad i någon komplott. Och han får kontakt med Matilda som tycker att den här fogden Ulf plågar folket där i Klippvreta. Och hon samlar bevis som hon ska lägga fram till kungen. Och de flyr tillsammans genom Sverige för att berätta det här för Gustav Vasa. Och man kan ju tänka sig då, de var smutsiga och trasiga och massa äventyr och hungriga. Och ändå beskrivs spelande muskler, glänsande hud, virvlande lockar och ett starkt erotisk spänning mellan dem. Och det blir en ständig diskussion för Trond
hans riddarheder förbjuder honom att skända en jungfru. Och Matilda tycker vi kanske inte lever imorgon och jag vill gå i döden åtminstone ett roligt minne. Och till slut, sida upp och nida ner, så har man lust att skrika åt dem, kom till skott någon gång då. Och du, Kerstin, har läst en annan debutant. Det har jag. Den heter Mitt namn är Firekeeper av Angeline Bowley. Och huvudpersonen i den här boken är en 18-årig flicka. Hon heter Downey's Fountain, eller Firekeeper, som är hennes indianska namn. Det här är en roman om ursprungsbefolkningen i USA. Lite lågt. Ja, jag ber tekniken om lite högre ljud. Ska jag ta om det? Ja. Huvudpersonen är en 18-årig flicka. Downey's Fountain heter hon, eller Firekeeper, som är hennes indianska namn. Och det här är en roman om ursprungsbefolkningen i USA och Ojibwe-stammen som har sitt territorium i norra USA nära gränsen till Kanada. Och författaren tillhör själv Ojibwe-stammen. Det här är en berättelse som fångar unga människors svårigheter att leva i och nära två olika kulturer och ibland ha ett ben i vardera. För det är unga pojkar som drömmer om att bli hockeyproffs och göra snabba pengar och åka i snabba bilar. Och som Downey's som vill läsa naturvetenskap på universitetet och utveckla det här med naturmedicinerna som hon har lärt sig av sina släktingar. Men Downey's blir indragen i FBI:s jakt på den illegala narkotikahandeln och faktiskt tillverkning av det också som sker i det här området. Det är väldigt mycket smuggling den nära gränsen. Och det blir väldigt besvärligt för henne när spåren går till hennes egna släktingar och vänner. Och den här boken är väldigt intressant insyn i Ojibwe-stammens kultur. Förutom att det är en spännande och lite romantisk berättelse om ungdomar. Och den passar också för unga vuxna. Och sen har jag en till. Den heter Den nionde kretsen av Victoria Larm. Och den är första delen i en planerad serie som heter Pestmasken. Det är 30-tal. Det är strax efter Krügerkraschen och många har råkat illa ut ekonomiskt. Och det är även så för familjen, redarfamiljen Seigel. Men den 17-åriga Livia, hon letar förtvivlat efter sin farbror Henrik. Han har varit som en pappa för henne kan man säga och nu är han spårlöst försvunnen. Hon går ibland till hans tomma våning som står tom. Hon har hittat det här lönnrummet där pestmasken fanns. Det var en antik mask som jag läste faktiskt på det här på 1600-talet. Man ser de här bilderna av den här personen med näbbar som har en otäck mask framför sig. Och det var ju för att skydda sig mot pesten trodde man. Man trodde att det hjälpte. Och den här masken då var en kär klinod för den här mannen. Men nu är den borta och kanske stulen, misstänker Livia. Hon har sina misstänka vem som har den. Och hon planerar att ta den tillbaka på ett mycket spektakulärt sätt. Och det här är en väldigt spännande äventyrsroman som så småningom förflyttar sig till Venedig med jättevackra miljöer där. Och den nionde kretsen berättade jag att den hette så. Annars gör jag det nu och det kommer från den gudomliga komedin av Dante. För den nionde kretsen så finns förrädarna. Och jag har faktiskt en till om ni orkar det. Och det är städerskan av Nita Prose. Och hon kommer från Kanada men hon är ingen nykomling i bokbranschen. Hon har jobbat som förläggare. Och det handlar om Molly. Hon lever ensam sedan hennes mormor gick bort. Och hennes fasta punkt i tillvaron det är jobbet på det här vackra hotellet. Regency Grand Hotel jobbar hon. Och hon är duktig i sitt arbete minsann. Och hon städar till perfektion, säger hon själv. Och det stämmer faktiskt. Men hon har lite svårare med det sociala samspelet.
Och hennes arbetskamrater, de skrattar lite bakom hennes rygg från upprepen med flosklerna som hotellchefen säger ibland, lite sådana management-snack. Men, och hennes arbetskamrater som inte är så ärliga, de utnyttjar hennes oskuldfullhet och tjänstevillighet för egna syften. En dag hittar Molly en död man, en mördad man i en av sina sviter. Det är Mr. Black, en mycket otrevlig man som är väldigt rik. Han har en omgift med en ung fru som Molly har blivit lite bekant med faktiskt. Men när polisen utreder mordet på Mr. Black, då blir Molly lite svår att förhöra. Så hon har ju sinne för detaljer, men hon kan inte riktigt sätta samman det. Och det blir lite tokigt alltihopa, och hon snärjer in sig i förklaringar. Och till slut blir hon faktiskt misstänkt själv. Men hon har oväntade vänner på hotellet bland sina arbetskamrater som hjälper henne. Och när Molly börjar känna gemenskapen med de här människorna, de blir nästan som hennes nya familj, då kommer hon att tänka på vad mormor sa. Det är bättre att skratta tillsammans med någon än åt någon. En mycket varm och trevlig bok. Utanförskap kan ju de flesta av oss känna ibland. Man kan ju känna sig utanför av många olika skäl. Men det finns ju människor som känner sig i utanförskap hela livet. Jag har några böcker som behandlar just det här med utanförskap, och jag börjar med Linnea Axelssons Magnificat. Linnea Axelsson fick Augustpriset för ett par år sedan för eposet Ednan, som handlade om samernas historia i Sverige under 1900-talet. Och även den här är en samisk huvudperson, en ung kvinna, och hon har känt av det här lite. Hon är samisk, hon var dotter till en ensamstående mamma. De hade ganska svag ekonomi. Och sen som vuxen reser hon, ung vuxen, så reser hon till Paris och arbetar som städerska. Och är ju utlänning och så vidare. Men den här historien tar sig egentligen sin början i att en vän till henne frågar: kan du bli surrogatmamma till mig? Jag har inte lyckats bli gravid själv. Nu har jag fått lite pengar. Jag skulle kunna betala dig. Och det startar på något vis igång väldigt mycket tankar för henne. Och det blir en väldigt drömsk tillvaro. Så man vet inte riktigt vad som händer och vad hon drömmer. Och tillbakablickar. Paris blir mer en kuliss. Det är ingen just miljöskildring. Den kunde egentligen utspela sig var som. En ganska speciell bok. Och mycket att fundera och kanske prata om i en bokcirkel. Den är en ganska tunn bok. Till skillnad från hennes förra då, Ednan. Som var ju en riktig tegelsten. Under magnoliaträden av T.L. Lowe. Vackert omslag med den här solnedgången, och den utspelar sig i South Carolina. Och jag tycker det här med böcker som utspelar sig i amerikanska södern är lite speciellt, och just den här miljöskildringen gör att man får lust att åka dit. Det här är en plantage och en familj som är lite speciell, lite utanför. Och det blir ännu värre när Austin, som är 14 år, hittar sin mamma död en kväll i sängen. Hon har fött tvillingar när hon var ensam hemma, och tvillingarna har överlevt, men hon själv har förblött. Och Austin, 14 år, får nu sammanlagt sex småsyskon att ta hand om, och en pappa som mer och mer glider in i bipolär sjukdom. Ska hon avslöja det här för någon, att det inte riktigt fungerar hemma? Eller ska hon till varje pris försöka upprätthålla fasaden? Miri Yu, Tokyo Undo Station, handlar om en man som faktiskt väljer ett slags utanförskap. Han tycker inte det känns som han har lust att sitta ensam i lägenheten sedan hans fru gick bort. Så han blir uteliggare i Tokyo. Han får ju ändå en viss gemenskap med just i den parken. För det bor faktiskt flera hundra uteliggare där. Och det väcker också en massa tankar och känslor hos honom. Att han kanske inte har ägnat tillräckligt med tid åt sin familj till exempel. Men han var ju tvungen att ge sig iväg för att tjäna pengar. Och mycket av Japans gamla kultur står det om, och även den här
nya som kommer, den nya tiden i Japan. Också en ganska liten oansenlig bok som innehåller en hel del och den har också fått flera priser. Noveller är ju faktiskt väldigt populärt och vi har nyligen gjort en novellhylla. För det är ganska många som frågar och tycker att det är roligt att läsa novellsamlingar. Och en skicklig författare som skriver en kort novell får ju med väldigt mycket i en sån novell. Det sades när Alice Munro fick Nobelpriset att hon fick mer sagt i en av sina noveller än många manliga amerikanska författare fick på ett helt författarskap. Och då skriver de ändå många amerikanska författare riktiga tegelstenar. Och du har läst en som du tyckte var bra, Lina. Ja, den To Be a Man eller Att vara man av Nicole Krauss. Detta är en novellsamling och jag valde den faktiskt på grund av titeln. Tänkte att ja, men nu kanske jag kan få svar på den frågan. Mm. Och det får man väl till viss del. De här novellerna har alla en frågeställning som berättelsen på något sätt vävs runt. Frågeställningen då som på något sätt beskriver män i olika åldrar, olika relationer såsom pojkvänner eller farfäder, barnbarn. Men det handlar också förstås om relationer mellan kvinnor och män. En novell här var bland det bästa jag har läst i novellväg. Och jag tror detta beror mycket på att hon skriver väldigt originellt och man blir så överraskad när man läser de här novellerna. Det är snabba vändningar och men det är oförväntat det som händer. Och när man är klar med de här novellerna så finns det väldigt mycket frågor. Så jag tycker att den här är ju en perfekt novellsamling för bokcirklar. Och även en bok för också som skulle vara bra för män att läsa och kanske välkomna männen till våra bokcirklar. Och jag har läst en svensk, Hanna Linnea Rengfors, Tillsammans i mörker. Och det är en väldigt passande omslag till den där boken. För det är ju mörker och så är det ändå ett hjärta. Det finns någon liten kärlek i den. Det är människor som är Tillsammans i mörker. Det är också en titel som säger väldigt mycket om de här novellerna. För det är människor som famlar, som inte känner att de är på rätt plats i livet. Varken i sina relationer, bostadsort, arbete. Utan livet är ganska trivialt. Och det är ingen bok man blir glad. Det är inga egentliga lösningar. Utan det är egentligen det här väldiga ensamhetskänslan och famlandet som är det centrala i de här novellerna. Nu, vad händer på andra sidan Atlanten, Johan? Du har läst en amerikansk författare. Stämmer bra. Mm? Han heter Emmer Towles och är en amerikansk kapitalförvaltare som blev en succéförfattare. Hör ni mig? Bra. 2011 debuterade han sin roman Artighetsregeln och 2016 fick genombrott med en gentleman i Moskva. Lincoln Highway handlar om Emmett och hans lillebror Billy som har planer att bila ner till San Francisco. Men när de kommer till New York upptäcker de att de har en medpassagerare med sig. Nämligen deras kompisar Duchess och Wally. Det uppstår konflikter för Duchess och Wally har andra planer. De vill tjäna mer pengar. Historien berättas i flera perspektiv. Och man lär känna karaktärerna på djupet. Lincoln Highway är en äventyrshistoria, en bildningsroman, ett kärleksbrev och mycket mer. Men det jag tycker är mest spännande är att man lär känna karaktärerna på olika sätt. Författaren berättar väldigt brett om dem. Och det, man kan inte riktigt sätta grepp på vem som berättar egentligen, men det är kul och lite variation. Väldigt bra bok, rekommenderas stark. 400 sidor, mycket.
Det låter bra. Och jag stannar på samma kontinent, men jag går söderut till Chile och en av mina absoluta älsklingsförfattare, Isabel Allende. Hon, sen hennes första bok, Andarnas hus, som kom ut för över 30 år sedan, som jag verkligen drabbades av och levde helt i flera veckor. Så försöker jag ta del av flesta av hennes böcker och ingen slår den första, tycker jag fortfarande. Men många är fortfarande väldigt bra. Hon bor ju numera i USA, men, och flera böcker har ju utspelats i USA. Men nu verkar hon ha gått tillbaka till Chile, och det har hon vunnit på. För jag tycker de sista böckerna nu, när hon är tillbaka på hembygden, så verkar hon känna sig mer hemma. Och den här Violetta, den utspelar sig under 100 år. Och då har hon valt 1920 under spanska sjukan till 2020 under corona. Och Violetta skriver om sitt liv i ett långt brev till sitt barnbarn. Som alltid Isabel Allendes böcker är myller av människor, färg och doft och starka miljöskildringar. Man blir sällan besviken på Isabel Allende. Och sen har vi Mexiko, Johan. Vi är kvar i Sydamerika, du och jag. Jajamän. Ska vi se, då har vi en författare som heter Fernando Melchor, som är född 1982 i Versaco i Mexiko. Hon var journalist och författare. Hon är mest känd för sin roman Temporada de Hurricanes, och som nominerades i International Booker Prize. Där. Ska vi se. Ja, nu är vi tillbaka då. Och det är två världar man får följa upp då. Det är ett rikt samhälle där de har välskötade gräsmattor, lyxvillor och lyxpooler och allt vad ni kan tänka er. Det andra samhället är ett fattigt område med kriminalitet, droger och allmänt elände. Och så har de en bro som luktar väldigt illa där, som sträcker sig runt hela samhället. Och där får man följa två tonårspojkar som heter Polo och Franco. De finner varandra trots att de lever totalt olika liv. Men de bestämmer sig att ta lagar i egna händer och göra lite som de känner för. Även fast de totalt lever olika liv och kanske ser livet på olika sätt. Men de klickar. Mycket uppskattad bok där med. Läs. Då går vi hem till Östergötland igen, och Den blå gardinen av Stina Nilsson Bassel. Den utspelar sig faktiskt i Linköping och Norrköping. Hon bor, författaren, i Norrköping. Det är mitten av 1800-talet, och de två unga kvinnorna Helga och Olga bor på fattighuset i Linköping. Men de får faktiskt ett kort tag arbete i den nyinrättade trädgårdsföreningen. Och det tycker de är väldigt roligt. Och sen en kort tid därefter så får de flytta till Himmelstalunds herrgård, till den sympatiske mannen som bor där, Anders Alreik. Och han har tydligen funnits i verkligheten. Men om han var lika snäll och generös i verkligheten vet jag inte. Men han framställs som väldigt givmild, och Helga får lära sig läsa. Och Olga får lära sig väva. Så det är stor hyllning till bildning, läsning, till konst och färg och konsthantverk. Och även till sen drama och teater, för de kommer till det nyinrättade teaterhuset Arbis i Norrköping. Så det är en väldigt rolig miljöskildring för oss östgötar. En annan historisk roman är den här Hemligheternas bibliotek av Janet Skelning Charles. Och det handlar om en ung, ambitiös bibliotekarie, Odil, som är nyexaminerad och bestämmer sig för att söka jobb på amerikanska biblioteket i Paris.
Hon lär sig hela Dewey-klassifikationssystem utan till och briljerar med det på anställningsintervjun, och tack vare det får hon jobbet. Och det här amerikanska biblioteket i Paris, en del som händer där stämmer, för det är nämligen andra världskriget och nazisternas ockupation, och de bestämmer sig för att hålla öppet till varje pris. Böckernas motkraft mot nazisterna ska man inte underskatta. Och Odile är verkligen med det här, och hon åker hem till folk med böcker och hon grejar. Men det är ju svåra tider och hon får vara med om mycket svåra saker också. Sen är det en parallellhandling i USA på 80-talet där man får möta Odile som lite äldre, egocentrisk, ensamstående dam. En riktig bladvändare. Och jag har ännu en historisk roman som heter Allt förgäves av Walter Kempowski. Och den utspelar sig i Östpreussen under andra världskrigets slutskede. Och en familj som bor på ett gods, och de försöker låtsas att kriget inte pågår. De försöker verkligen leva, men de hör mer och mer, det mullrar. Den ryska fronten kommer närmare, det är flyktingar passerar. En del börjar knacka på och ber om att få sova över och ett mål mat. Och kriget till slut, kan man inte längre undkomma kriget. Och jag tänkte jag skulle faktiskt läsa. En flykting har kommit till kriget, han gömmer sig i huset och man vet hur hopplöst det är. Och det slutar med: och mannen tänkte i sitt gömställe på de mörka dagarna som låg framför honom. Egentligen var det ju helt uteslutet att han skulle klara sig. Hoppas det går snabbt, tänkte han. Ja, så det var ganska hopplöst. Men det är en väldigt bra bok och man kommer snabbt in i handlingen. Och det är ett väldigt bra språk. Enkelt men ändå säger väldigt mycket. Och då har vi några deckare, Kerstin. Nu över till någonting helt annat som man brukar säga. För nu har jag läst det är två delar i deckarserier. Och det är ju så att deckarna skrivs ofta i följd. Man får följa. De gifter sig och skiljer sig och får barn och så att det spelar roll i vilken ordning man läser dem faktiskt. Man kan läsa dem fristående också förstås. Jag har tagit med ett par av mina favoriter. Maria Adolfsson har skrivit Fallvind och det är femte delen faktiskt om Doggerland. Och miljön i de här böckerna, den är så väldigt välskriven så att resebyråer får frågor om resor dit. Men se, det går inte, för det är ett fiktivt örike som ligger nära, ungefär där Doggers bankar ligger i Nordsjön. Och det är en blandning av engelskt och holländskt och lite nordisk kultur där. Väldigt väl beskriven. Och där arbetar den kvinnliga polisen Karin Aiken Hornby. Och just nu är hon barnledig, men hon kallas in för det sker dödsfall bland unga människor på de här öarna, och det är både mord och förmodade olycksfall. Och Karin upptäcker att de är ungefär lika gamla, de här ungdomarna, och spåren leder till ett seglarläger för några år sedan. Och man kan ju som sagt bara läsa de här fristående, men om man ska läsa flera så är det bra att läsa dem i följd, och då börjar man med Felsteg, heter den första. Sen har vi böcker i sjukhusmiljö av Karin Wahlberg. Hon skriver ju inte enbart deckare, hon har ju också skrivit en romanserie, en historisk romanserie som utspelar sig i sjukhusmiljö. Och de här böckerna handlar ju om Claes Claesson som är polis och Victoria Lundborg som är läkare. Och det här är faktiskt tionde boken om dem, så det har blivit en del. Men jag tycker de håller fortfarande, och det är mycket vardagsliv i de här böckerna, och det är hämta och lämna på dagis och det är livspussel, mycket alldagligt så. Men förstås en spännande deckarintrig också. För här är det sensommar och det sker ett mord på den väldigt populära och omtyckta barnläkaren Paul Klintman. Han hittas mördad i sitt hus.
Och Claes och hans kollegor, de försöker hitta motiv, kanske hos familjen men kanske också bland människor som han har träffat i sitt arbete. Och han har arbetat väldigt kraftfullt mot barnmisshandel, den här läkaren. Och han har upptäckt hur man kan se faktiskt hur små spädbarn kanske har blivit illa behandlade. Men det har blivit ganska många omhändertagande som kanske inte är riktigt sant att det har skett ett misshandel. Och det är väldigt fina miljöer från Lund i de här böckerna där det cyklas mycket och är väldigt fint beskrivet. Jag har aldrig bott i Lund men jag har besökt staden och är väldigt, väldigt vackra miljöskildringar. Ja. Kvinnlig vänskap är också ett outslitligt tema som dyker upp i många böcker. Och jag har några stycken här. Nina Wähä, Babetta. Babetta var den film där Lou slog igenom och hon är numera filmstjärna. Hennes bästis från gymnasiet på Södra Latins teaterlinje, Katja, kommer en sommar och hälsar på henne där hon bor i Frankrike med en dubbelt så gammal rik man. Den är en del klyschor i boken men det är ju ändå de här två kvinnornas mycket ojämlika vänskap som står i centrum. Lou har... Det är klart, hon har gjort karriär och hon har också gjort det lite på Katjas bekostnad. De sökte båda audition en gång och Lou snodde Katjas idé och fick rollen. Det är två slut. Man får fundera, vilket är det mest logiska? Vad hände Lou och Katja sen? Silvia Avallone, en av Italiens mest kända författare. Hon slog igenom med stål för några år sedan och har skrivit flera uppmärksammade andra böcker också. Att skriva om kvinnlig vänskap och även om bildningstörst är ju ganska modigt av en italiensk författare med tanke på Lina Ferrantes väldigt kända serie Min fantastiska väninna. Men jag tycker nästan att Silvia Avallone är ett strå vassare, även om Ferrante också är väldigt bra. Den här handlar om, man får följa det nutid och så får man följa bakåt 20 år från ungefär 2000-talets början. När flickorna Eliza och Beatrice lär känna varann. Men man förstår sen redan från början så förstår man att det har skett en brytning. Något har hänt. Och det är väldigt den här italienska miljön men det är också familjen, Lisas familj, destruktiv. Pappan är professor, mamman har lite mer diverse jobb. De är skilda sedan många år men gör en sommar ett försök igen och de är så nykära till början. Sen går det inte lika bra. Ja, en av vårens stora läsupplevelser tycker jag. Och jag stannar kvar i Italien här, Domenico Stanone, Bekännelser. Han skriver ganska små oansenliga böcker. De ser oansenliga ut. De är smala och har inte några uppmärksammade omslag. Men de innehåller mycket. Hans bok Band blev en uppmärksammad film av också. Och den här handlar om en lärare. Han förälskar sig i sin elev Teresa. Och för att fördjupa sin relation så bestämmer de sig för att avslöja något som de egentligen inte vill avslöja för varandra. Någonting som man inte har berättat för någon ska de avslöja. Och det gör de. Och efter det så kan de inte fortsätta förhållandet. Utan de bryter upp. Men hela sitt liv så känner Pietro, den här läraren, att Teresa har ju någon slags makt över honom. Hon vet ju någonting som inte alla vet. Det är en bok med väldigt mycket lösa trådar och mycket outsagt. Så den är ju idealiskt att läsa i en bokcirkel för det är ju väldigt mycket att prata om. Vad var det som hände egentligen? Och jag stannar faktiskt kvar ännu en gång i
italiensk miljö, men det är en engelsk författare och en mycket typiskt engelsk berättarstil på J.P. O'Connell Hotel Portofino. Och jag läste den i början av året och tänkte den ska jag ta på vårens böcker, sen blev det en tv-serie. Så ni kanske har sett den på tv, och jag har bara sett första avsnittet, den ligger på min långa C-cap-lista på SVT Play. Men ett avsnitt har jag sett och den tyckte jag var väldigt bra även som tv-serie. Mycket engelskt. En familj, en engelsk familj, kom ju till italienska rivieran 20-talet. De vill försöka se framåt efter första världskrigets förluster, spanska sjukan. De vill verkligen se positivt på framtiden. Vi som vet vad som hände är ju att det är en paus. Snart är ju ett nytt krig i Europa på gång. Och de italienska fascisterna organiserar sig. Det kommer till hotellet mycket olika personer och en del har dold agenda. En spännande och bra bok. Sånt här vackert omslag behöver man ju nästan inte göra reklam för. Stidens systrar kallar sig den här serien. Det är första delen Arabella. Andra delen kommer i sommar, ska heta Charlotta. Och det är en finsk författare som heter Sara Med Berg som har skrivit, och det är också skriven i lite engelsk stil. Det är lite kul att det är ju populärt det här med, jag menar, herrskap och tjänstefolk, Downton Abbey och så här, tv-serier, filmer, böcker. Men man sista tiden försöker man hitta lite sådana miljöer i Norden. Det kom för några år sedan Katrin Wessels böcker om familjen Winter som är lite överklassmiljö i Norge. Kanske en del av er har läst. Det är ju en serie som håller på och kommer ut. Det har väl kommit 5 eller 6 böcker, tror jag. Jag tror det ska bli 8. Och det här är lite samma stil, att det är lite överklassmiljö. Den utspelar sig lite tidigare, i början av 1800-talet. Och det är en ung kvinna då, Arabella. Hon har varit bortgift med en elak äldre man, en general i Finland, och bott på ett hemskt stort kallt gods. Men när han dör så ger hon sig iväg till Stockholm. Men det är massa konspirationer. Hon vet inte. Någon verkar tro att hon vet någonting som hon inte vet. Någon vakar över henne. Någon vill henne illa. Det händer en massa saker som hon inte alls hade räknat med. Så det blir också en väldigt spännande bok. Kanske man inte tror när man ser framsidan. Hon ser så ljuv ut där. Ja, Kerstin. Det ges ju ut en hel del romaner med om miljöfrågor, miljötema. Och Charlotte McConaughey har skrivit När vargarna kom. För ett par år sedan, 2020, så kom Den sista migrationen ut på svenska. Och den hade också ett miljötema. Jag tror den handlade om silvertärnor. Jag läste den. Ja. Och den här handlar om vargar. För hur ska människan kunna rädda naturen? Inte Flynn och hennes kollegor arbetar med att återinföra vargar på de skotska högländerna. Och det ska förbättra ekologin överhuvudtaget och göra så att både djur och växter lättare kan anpassa sig och återkomma. Men lokalbefolkningen är inte så intresserad av det här, och speciellt inte de bönder som har betesdjur. För det händer ju det förstås att när vargarna kommer så dödar de kor och får. Och när man hittar en död människa så kommer frågan, var det vargarna det också, eller är det bara någon människa som vill att det ska se ut så? Och Inti måste också ta hand om sin tvillingssyster. Det är en flicka som har blivit väldigt illa åtgången och traumatiserad där systrarna bodde tidigare. Men en mycket spännande roman. Sen har jag också en australiensisk författare, Liane Moriarty. Och det är hennes 8:e roman på svenska. Den heter Äpplet faller inte. Och det låter först som en mordhistoria, en deckarhistoria det här. För det är en äldre kvinna, Joy Delaney, som försvinner.
Men hon blir inte anmäld som försvunnen. Och varför saknar hennes man henne inte? Och varför städar han bilen så noggrant? Till slut så är det ett av, henne, av parets fyra vuxna barn som anmäler henne försvunnen. Och polisen börjar undersöka det här. Men som sagt, det är ingen deckare utan det är mer av en relationsroman. Det är mycket om föräldraskap och om att vara syskon. Det här paret, Stan heter mannen och Joy då som försvinner. De har ju alltid sett som det här perfekta paret med perfekta barn. Och de har alltid verkat så förälskade. De har jobbat tillsammans, haft en tennisskola och tränat ganska betydande spelare. Men en regnig kväll så knackar det på deras dörr och de väntar sig inget besök. Men in kommer Savannah. Det är en ung kvinna som är på flykt undan en våldsam man. Hon stannar kvar där och görs lite oumbärlig. Hon börjar sköta hushållet och hon blir kvar. Men det är på något sätt katalysatorn som gör att de här spänningarna i familjen kommer fram. Och den här gåtan om Joys försvinnande, den får sin lösning. Den också. På ett lite oväntat sätt. Sen har vi en psykologisk thriller tycker jag man kan kalla den för. Den heter Betraktaren av Helene Flod. Hon kommer från Norge. Och hennes bok Terapeuten var det många som läste och tyckte om för ett par år sedan. Nu handlar det om forskaren Ricke som lever ett välordnat liv med sin man Åsmund. De har två barn, en 4-åring och en tonårsdotter. Och de bor i ett hus med 4 lägenheter i fashionabla kvarter strax utanför Oslo. Och de delar trädgård med de 3 andra familjerna. Och de bor väldigt nära ett lite lyhört hus. Grannen Jörgen hittas mördad. Och Ricke vet inte riktigt hur hon ska hantera det här. För att hon har faktiskt haft en otrohetsaffär med Jörgen. Och vad händer nu om hennes man får reda på det? Det är faktiskt det hon tänker på först. Hon är inte så där väldigt sympatisk, den här Ricke, kan jag tycka. Och det blir lite klaustrofobisk stämning för att det är ju kodlåset har ju, det är ju bara grannar som har gått in och ut vid tiden för mordet. Och hur väl känner hon sina grannar, den här Ricke? Hon är ensam berättare, så det är lite speciellt berättargrepp i både Terapeuten som jag läste med stor behållning och den här romanen Betraktaren. Den heter Älskaren förresten på norsk och det tycker jag är bättre namn. Lite synd att de bytte där. Men en spännande roman som är lite speciell stil på. Vad gör fjärilar när det regnar? Jag tycker det är så härligt med så här lite speciella titlar som man inte glömmer. Inget dussin namn. Man kan ju fundera faktiskt, vad gör fjärilar när det regnar? Det är Sanna Taivonen, en finlandssvensk författare som jag länge har tänkt läsa men faktiskt inte blivit av förrän nu. Men jag blev inte besviken. Hon har ett härligt språk och ett väldigt flyt i den här berättelsen. Det handlar om 2 systrar, Li och Karen, som åker till skärgården, Ålands skärgård. Och ska vara där en vecka. Li har fått ett stipendium. Hon är marinbiolog. Och där träffar Li Jack, som är konstnär och lite egocentrisk äldre man sådär. Men hon blir vansinnigt kär och i honom och försöker verkligen. Men som läsare får man väldigt snabbt, nej, det här blir nog inte bra faktiskt. Så det är en relations fram och tillbaka, en relationsroman. Men det är också ett miljötänk i boken. För det är nämligen så att Li är också väldigt duktig på att spela piano. Och hon har fått ett erbjudande att turnera med en ensemble. Och hon ska spela på en flygel. Och det har man gjort som en illusion. Att den här flygeln renar vatten. Det förstår ju alla att det flyglar inte tål vatten. Men det har liksom uppbyggts som ett miljöbudskap under den här konserten. Och det är en sann historia faktiskt. Det är någon som har byggt en sån flygel just för att visa det här miljötänket. Så det är lite roligt också. Det är absolut en bladvändare.
Och du har läst en som du också gillar, Lina. Och även denna har ju en kul titel och var också en bladvändare. Malin Lindroth skrev ju, eller fick genomslag med Nuckan 2018. Och här nu i den här Nuckans hjärtespalt så samlar Nuckan på kärleks, eller ja, hjärtespalter som hon hittar i olika tidningar. Och så klipper hon ut dem och så klistrar hon in dem i en klippebok. Och därefter så svarar hon avsändarna till de här. Och man kan väl säga att hon kapar de här hjärtespalterna. För de är inte precis, förväntar ju sig inte riktigt att det är någon helt person som inte jobbar vid den här tidningen som svarar. Och hon svarar på sitt eget vis. Och det kan ju vara någon som ställer frågan, ja, jag har blivit dumpad, vad ska jag göra för att få tillbaka min partner? Och så svarar hon Nuckan då, ja men, och så berättar hon ganska mycket om sitt eget liv. Så hon kanske använder de här hjärtespalterna lite för att skriva av sig om varför det blev som det blev för henne. Och hon föreslår lite av sig, kanske kan man vara ensam, man kanske inte behöver ha någon. Och så ger hon lite boktips och så hänvisar hon till kända profiler som också var själva och sådär. Så det är ju en otroligt uppfriskande, kul, originell läsning. Och sen så var det ju en hjärtespalt här, en fråga som jag tyckte hennes svar, Nuckans svar här, var så suveränt. Den här avsändaren säger att nu har ju hon eller han blivit bjuden till sin älskares eller älskarinnas bröllop. Vad ska jag göra? Och Nuckans svar här är suveränt. Jonas Bonnier har skrivit Spionen Bergling. Och Jonas Bonnier, han vansläktas ju inte. Han har ju, som liksom de andra Bonnier-släkten, arbetat med förlagsverksamhet och som författare. Och han utgår ofta från en verklig händelse. Hans förra bok handlar ju om Knutby. Och här utgår han alltså och berättar om spionen Stig Bergling i skönlitterär form. Och det är ju naturligtvis aldrig lätt i såna här böcker, vad är sant och vad är den skönlitterära författarens frihet. Och just när det Stig Bergling vet inte jag så mycket, men det var ändå roligt att läsa. Han har ett ganska lätt, lite ironiskt språk. Han har inte så höga tankar, varken om Stig Bergling eller av Försvarsmakten och Säpo och Justitiedepartementet, förstår man. Och han skildrar verkliga personer, till exempel Lennart Geijer, som en person svag för alkohol och lättsamma äventyr. Och han beskriver också Stig Bergling som en person som blev spion, inte av ideologiska skäl, för det är ju en del spioner som blir, utan helt krasst ekonomiskt. Hans älskarinna ville, jag vill bo på lyxhotell, jag vill handla dyra fina skor, och tjatar på honom och han har inte pengar till det. Och så kommer han på, jag har ju faktiskt information som Sovjetunionen skulle förmodligen betala för. Och sen, han vet var han ska vända sig och han gör det. Han får ingen jättesumma pengar första gången, men ändå, så att det räcker till lyxhotell till älskarinnan. Och där har ju sen då lärt sig hur han kan fixa lite egna nya pengar. Så att det blir ju en spännande historia. Och jag tänker även Jan Guillou har ju använt Stig Bergling i skönlitterär form. Han dyker ju upp i någon av Hamilton-böckerna. Och Kerstin? Då fortsätter jag här med en deckarförfattarinna, Kristina Appelqvist. Hon har börjat en ny serie nu med Klänning för korta kvinnor. Och hon låter humorn komma fram ännu lite mer än i den här långa serien om Västgöta universitet. Och nu minns jag inte riktigt vad studierektorn hette, men det är hon som brukar utreda fallen där. Men Nina Storm heter den nya huvudpersonen och hon är kommunikationschef på Myndigheten för kulturstöd. Hjälp, tänkte jag, det är någon myndighet jag har missat, men den finns inte. Den är fiktiv.
Så det var väl skönt. Nina, hon får ärva sin moster Lilly när mostern hastigt lämnar jordelivet. Och hon får ärva den vackra prästgården i Mjöbäck i Västergötland. Och Nina har tillbringat alla sommarlov där. Hon har sprungit som barn i huset. Och det är ett väldigt vackert stort hus. Och när hon går igenom och tittar på sitt arv, då hittar hon i en garderob en vanlig pappkartong. Så här, när hon öppnar den så är det massor av kontanter. Hon börjar räkna. Det är 3 miljoner. Vad har moster hittat på? Hon har levt ett utåt sett stillsamt liv. Är det något brottsligt med i bilden här? Hon vet inte riktigt vad hon ska göra med det. Berättar jag för polisen så kanske moster blir misstänkliggjort. Det måste vara ett misstag. Hon snor med sig lådan till Stockholm och hamnar på jobbet. Och den där lådan, det blir en förväxling där, för att lådan är väldigt lik de här lådorna som innehåller broschyrerna om myndighetens handlingar där. Så att det blir väldigt mycket förväxlingar. Och Nina, hon får också tampas med generaldirektören för myndigheten. Hon heter Diana Wikman. Hon kallas för draken när hon inte är med. Och det gör hon själv för. För Nina, hon får jobba hårt med att trolla bort de här hemska frågorna från journalisterna som frågar generaldirektören om sådana här representationsnoter och så. Hon är inte så noga med sånt. Så det är ett högt tempo, många överraskningar och riktigt mycket slapstick i den här boken. Väldigt rolig, tyckte jag. Jag skrattade högt många gånger. Någonting mera lite allvarligare och mycket allvarligare och spänning handlar om här också. Det är Lisa Jewell. Det har kommit ut ett drygt 15-tal böcker av henne. Och hon har börjat skriva mer och mer åt thrillerhållet. Och det gäller även den här boken. Den heter Natten när Tallulah Murray försvann. Och Tallulah är en tonårsflicka. Och hon och hennes pojkvän försvinner efter en festkväll. De kommer aldrig hem. Och alla eftersökningar är resultatlösa och till slut så lägger man ner undersökningen. De har säkert rymt, de har struntat i att komma hem bara. Men Tallulahs mamma vet att flickan aldrig skulle överge sin lilla ettårige son frivilligt. Och ett år senare så flyttar Sofie Bäck till trakten. Hon är deckarförfattare och blir väldigt intresserad av det här fallet och börjar undersöka det. Och en gång när hon är ute på promenad så hittar hon en liten pappskylt där det står textat "Gräv här". Och det gör hon. Hon hittar de mest häpnadsväckande saker. Det här är en jättespännande historia på flera tidsplan. Och det är väl riktigt fantasieggande miljöer med en internatskola och en mörk skog där det finns en gammal herrgård där en väldigt speciell familj har bott tidigare. Jättespännande. Ja, då är den skönlitterära böckerna slut och jag brukar avsluta med att berätta om några av alla många bra biografier som har kommit under våren. Och då tänkte jag börja med Ruts garderob som faktiskt utspelar sig i Mjölby. Att Rut var borgmästarinna i Mjölby och när hon dog på 90-talet. Ungefär 90 år gammal, så att hon har levt precis 1900-talet, så efterlämnar hon till sin dotter kartong efter kartong efter kartong med dräkter, klänningar, koftor, kappor, hattar. Och i många år så låg det där i en källare och Ingela Bent, då författaren, dottern, hon, vad ska jag göra av alla dessa kläder? Ska jag bara sälja av det på Blocket eller köra det till återvinningen? Men till slut bestämde hon sig för att nej, nu ska jag göra någonting av det. Och det var bara både en utställning i Stockholm för några år sedan och nu en bok som ju också blir då kvinnohistoria. Och många av de här kläderna är avfotograferade i boken, inte med modeller utan hon har liksom lagt ut dem i naturen. Så det blir lite speciellt. Så det är ju lite lokalt då eftersom den utspelar sig i Mjölby och väldigt speciellt att man utgår från de här kläderna. Sen har jag några biografier där jag har försökt att ta
orädda personer. Jag tänkte att jag skulle hitta någonting gemensamt. Personer som har på ett eller annat sätt faktiskt är orädda. Och då börjar jag med en människa kan mördas men inte idéer. Och det var ju vad Anna Lind sa till Olof Palme på Olof Palmes begravning. Mindre än 20 år senare så blir hon själv mördad. Och jag tror vi är många som saknar Anna Lind. Kanske hade det blivit annorlunda mycket om hon hade fått leva. Hon kunde ha blivit Sveriges första kvinnliga statsminister. Väninnan Eva Franchell skrev en bok om mordet. Det var ju hon som var med på NK när det hände det här knivmordet. Den hette ju Väninnan och kom då några år efter. Och nu har hon skrivit en biografi. Och den är ju väldigt intressant nutidshistoria. Diskussionen efteråt har ju varit, berättar hon för mycket? Hon var ju förtrogen med Anna Lind. Hon räds inte att berätta om makens alkoholproblem och andra svårigheter i livet. Men den är ju väldigt läsvärd, det måste jag säga. En helt annan typ av politiker, Hanif Bali, Mina nio liv och En katt i famnen. Och det passar ju honom. Han har ju inte rädd att sticka ut hakan och ibland tänker man nu kan han väl inte sitta kvar. Men det gör han. Han har alltså nio liv. Nadim Ghazale, Mitt liv från flykting till hela Sveriges polis. Det berättar om hur det är, inte helt lätt att komma till Sverige som 6-7-åring från Libanon och lära sig de svenska koderna, få svenska kompisar. Men han var en man, ung man så småningom som visste vad han ville och han utbildade sig till polis. Och han räds ju inte att tala om i debatten vad han tycker. Hur ska vi lösa problem med gängskjutningar med utanförskapsområden? Och något helt annat, lutad mot ett spjut om Mary Wollstonecraft, 1700-tals författare och upplysningsfilosof, som verkligen på den tiden kom med radikala idéer, bland annat att kvinnor var minsann lika intelligenta som män. Det var bara det att de inte fick samma utbildning och chanser. Och det var kontroversiellt på den tiden. Den här boken, den har inte kommit än, men det är en bok jag ser fram emot att läsa. Det handlar om när hon reser till Europas utkanter, nämligen Sverige, Norge, Danmark. Det är 2 år innan hon dör, hon är 36 år, hon har hunnit skriva ganska mycket, men hon dör ju vid 38 års ålder i barnsäng. Hon efterlämnade 2 döttrar, varav den ena Mary, så småningom gifte sig med poeten Shelley och skrev boken om Frankenstein. Ja, det var vad vi hade. Jag hoppas ni har fått lite tips. Är det någon som har något att fråga oss om? Va? Var det någon som frågade något? Då ska vi dra lotten. Ja, ska vi fråga, är det någon som inte har fått lott? Okej. Thank you.